den här fyrkanten runt då, eller den behöver inte vara en fyrkant, men det är en sorts skiljelinje. Va? Det är ju så att säga ett sätt att tänka när man frilägger sin figur då. Så om jag ritar om då mitt bord igen då. Här var ju mitt bord. Här var boken, eller massan, eller vad det nu är. Och jag hade ju ritat då min fyrkant då, runt så här då. För att så att säga separera mitt föremål från alla andra föremål i min figur då. När man frilägger då, det man gör då är att man bara ritar ut det som finns innanför den här fyrkanten då. Så med friläggning då. Så ritar vi om figuren så att endast det som är inuti den röda rutan då, röda rutan, syns då. Det vill säga friläggning ger. Nu ritar jag. Vi säger så där i vårt enkla fall. Vi tar bort hela bordet då. Och i friläggningen då, då ritar vi ut de krafter som verkar på det föremålet vi har frilagt då. Det vill säga de krafter som verkar på den där rutan då. Va? Så friläggning och rutan är egentligen samma sak då. Det är två sätt att se det på då. Så här hade vi då vår tyngdkraft. Och vi hade ju den här normalkraften då. Från bordet då. Som verkade på det där föremålet då. Då har vi frilagt vår figur då. Genom att bara rita ut det som är i den där rutan då. Men den här med rutan är faktiskt ganska bra att ha baktanke då. För när man så att säga frilägger sin figur så tenderar det till att bli att det, när man gör det så att säga övar på det, att man ritar ut för mycket krafter som verkar på föremålet då. Man tar med krafter som verkar på de här kringliggande grejerna då. Och så ritar man in det i samma figur va. Och då blir det liksom lite konstigt då, så att säga. Jag ska ge ett exempel på det då. Så säg att vi har en cykel då. Det är ju lite mer komplext då. Ja, vi ser en cykel ut då. Det ser väl ut så här kanske någonting då. Ja, och den här cykeln då står på marken. Så här. Och så cyklar vi med cykeln då. Och vi trampar på då framåt då. Ja, och så ska vi frilägga cykeln då. Ja, hur ska vi göra? Då ska vi rita bara cykeln och så ska vi rita ut de krafter då som verkar då på cykeln då. Så ja, det sitter väl någon person här också då som trampar på här och det är några pedaler då va. Och ja, här sitter ju personen då och ser väl ut så där någonting då. Ska vi frilägga det där då? Ja, och vi ska frilägga cykeln då. Ja, då skriver friläggning. Då ritar vi alltså ut då cykelhjulet. Och cykeln ser ut så här då. Det var något sånt där och så pedalerna då. Och så har vi ju gubben då som cyklar då. Så här då. Och så ska vi rita ut vilka krafter som verkar på den här cykeln då. Ja, och då ritar vi ut då. Vad är det för krafter som verkar på cykeln då? Ja, det här trampas det ju då va. Så vi tycker att det är någon, personen trampar med någon kraft på pedalen.
Men då kanske vi kommer ihåg då. Ja, men det är väl någon sån där liksom intern kraft. Och den skulle ju inte vara med. Och så, ja, men då tar vi bort det då. Ja, men då ser vi att okej, när man trampar här och då snurrar ju hjulet då, va? Hjulet snurrar ju så där då, va? Så då blir det ju en kraft så där då, eftersom hjulet snurrar. För det är ju, vi trampar ju så att hjulet trycker åt det hållet då. Men då har vi ju gjort fel, va? Det här är ju fel, va? Det här är ju inte en kraft som verkar på cykeln. Det här är ju den kraften som verkar på marken från cykeln. Så den här kraften är ju en kraft som verkar på jorden då, va? Eller vägbanan. Den ska vi bara rita ut om vi frilägger vägbanan. Nu har vi frilagt cykeln, va? Så det korrekta här är ju att rita ut en kraft som verkar på cykeln. Och det är ju att det finns en friktionskraft F som driver cykeln framåt. Den här motkraften enligt Newtons tredje lag. Va? Det är ju den kraften som driver cykeln framåt. Det kan vi ju förstå om vi cyklar på is och det är jättehalt. Det spelar ingen roll hur mycket vi trampar, så slirar vi ju bara. Va? Cykeln rör sig ju ingenstans. Och det är det här man gör så lätt fel, va? När man frilägger. Så därav den här idén med att rita den här röda fyrkanten runt. Va? För om jag ringar in min cykel här då med min lilla fyrkant. Och så tänker jag, vilka krafter är det som verkar på cykeln då, så att säga, över de här röda linjerna då? Ja, det måste ju vara någonting som kommer utifrån som påverkar cykeln. Allting som är på insidan, det är så att säga, hör ju inte ihop då med Newtons lagar då för hur hela cykeln rör sig, det vill säga hela det här systemet. Utan det måste ju vara externa krafter då. Och då ser man ju när man ritar den här linjen att det måste vara någonting som går över den här röda gränsen då. Och då är det lättare att komma in på den här idén. Ja, men här har vi en kontaktpunkt med vägbanan då. Och den kraft som verkar på cykeln som går över den röda linjen, ja, det är ju faktiskt den här friktionskraften då, som vi då ska ta hänsyn till då. Så att rita den där lilla röda boxen, det brukar faktiskt vara ganska hjälpsam. Ja, om vi fortsätter då med vår friläggning av cykeln då, så ser vi att vilka fler krafter är det som verkar då. Ja, om vi tittar på vår lilla ruta igen då, så är ju fler krafter då. Så det är ju precis som tidigare. Vi har ju en form av tyngdkraft, va? Som verkar på cykeln då. Och kan ju rita ut den också då på... Rita den här mitt i bild då. I någon form av masscentrumpunkt då. Så, och sen har vi också normalkrafter då. Alltså, eftersom cykeln då så att säga... tynger ju då ner på vägbanan då, så kommer en motriktad men lika stor kraft att verka på cykeln, va? Och det går ju också över den röda linjen, va? Och vi ser att det är faktiskt två kontaktpunkter här på cykeln som går över vägbanan då. Om tyngdkraften nu, jag ritar den 1,5 cm då, så kommer ju då de där normalkrafterna då att fördelas hälften var då på respektive cykelhjul då. Sådär då. Så när vi gör den här rutan runt, så på något sätt är det liksom ett, vad ska man säga, ett pedagogiskt knep då, att få en att reflektera över att det är bara krafter som verkar över den här röda linjen som räknas då. Och det är alltså inte att jag ritar, att jag när jag faktiskt ritar ut kraftpilen, att pilens längd ska gå över så att säga linjen. Det beror ju på vilken skala jag ritar med och sådär. Det är inte där det handlar om, utan vartifrån kommer kraften. Var kommer kraften från ett föremål på utsidan min ruta? Och att den verkar på föremålet som är den här rutan. Det är det som gäller, va? Så det är de externa krafterna som räknas då. Och här ser vi att de här normalkrafterna från vägbanan kommer ju från någonting utanför boxen och verkar på min ruta. Tyngdkraften kommer utanför boxen och verkar på boxen. Och det är alltid bara de här krafterna på utsidan, de som räknar. Så
Om vi då så att säga i friläggningen ska frilägga korrekt nu då, så ska vi rita in även de här också då såklart då. Fn. Fn. Och sen hade vi så att säga vårt fg här då. I masscentrumet på cykeln. Då har vi ju liksom frilagt hela så att säga cykeln då. Så summan av krafterna då i vår figur då, om vi tittar här då, vad har vi för krafter då? Vi har ju den och den va. Så summan av krafterna då är ju då fg plus fn plus fn va, de två va, plus den här friktionskraften som driver cykeln framåt då. Och allt det här är ju en vektoriell summa. Va? Kom ihåg, det summerar ju vektoriellt nu då. Va? Så då måste vi ju så att säga plussa ihop dem med vektormatematik då. Men vi kan ju se i figuren då att i så att säga y-led då, så kommer ju normalkraften att ta ut tyngdkraften då. Cykeln rör sig ju faktiskt inte uppåt eller neråt i bilden. Va? Så de, alla de här så att säga, de summerar ju ihop till noll va. Och kvar blir f. Så här har vi ju återigen att totala summan är skilt ifrån noll va. Och cykeln kommer alltså accelerera framåt då. Men det är, och hur den accelererar, det är ju Newtons andra lag då.